den ska bli skadad till välsignelse. I Jesu namn. Amen. Kristus, vår Herre, du är en fader för oss människor. Du nämner oss alla vid namn och håller världen i dina händer. Ty därtill har du skapat oss, och därför gav du oss livet, att vi skulle höra samman och vara ditt folk på jorden. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Skapelsen lovar dig, du som ger liv åt allt. Genom alla tider samlar du åt dig ett folk, och lovsången till din ära skall aldrig upphöra. Kom med din ande till oss och dessa våra gåvor av bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han kalken, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar din Herre, din uppståndelse bekänner ni, tills du kommer åter i Herren.
Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken, så att vi kan vara Kristi kropp i världen och uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor. Din är äran och härligheten, från evighet till evighet. Amen. Amen. I den heliga ande och med alla dina trogna ber vi den bön som din son har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är makten, din är makten, äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är ni, fast det många, i en enda kropp. Till alla får vi ge av ett och samma bröd. Låt oss önska varandra Guds